Nej, jag tar det. Jag insisterar. Ragge, den är tom. Jag kan ta den. Boiler, jag min. Fan, vilken snygg framtid. Jävlar! Bra. Han är bakom, eller även, det ser ut som att han är smakad. Det ser ut som att han bara åker rakt ut i trinket. Bakom, han kommer att slappa där. Han hittade hem snabbt.